musik på Rix FM just nu. Rosalind. God morgon, Roger, Laila och Rix Morgon Zoo. Det här är Rix FM i I Like Radio. Vädret presenteras av dogimi.se, hundtillbehör och boost.com, a Nordic Department Store. Ja. Rix Morgon Zoo presenteras av Agria Djurförsäkring. Edamer, Rockfort och Grej. Här är Rix Morgon Zoo! Rix Morgon Zoo med Roger och Laila. Vi underhåller Sverige. Det här är ny musik på Rix FM just nu. Viktor Krone. Presenteras av dogimi.se, hundtillbehör och boost.com, a Nordic Department Store. Rix FM. 45 minuter musik nonstop. 45 minuter musik nonstop. Ja. Då kör vi, Laila. Det ska bli 45 minuter musik nonstop. Tove Los nya singel på gång och först ut här är Smith & Tell. Rix FM i I Like Radio. Rix FM. Rix FM. Rix FM. 45 minuter musik nonstop. Rix FM. 45 minuter musik nonstop. Nonstop.